När du har passerat Platensgatan ser du en stor brun tegelbyggnad på vänster sida. Här i kvarteret Ambrosia gjordes också utgrävningar innan man byggde nytt på 1960-talet. Man hittade murarna efter ett stenhus. Inne i huset hittades 5 tappkranar till öl och vintunnor. En annan byggnad som grävdes ut var en badstuga som hade stenbänkar ut med väggarna. Senare hade man använt huset till systuga. Det vittnar en blyplomb med ordet Lyon intryckt, det vill säga sidenstaden Lyon. Den har suttit på en tygpacke som importerats från Frankrike. Även vid den här utgrävningen hittades ett folkungalejon. Det fanns på ett förgyllt hängsmycke till ett hästbetsel. Hängsmycket är utställt i Slotts- och domkyrkomuseet. Vi kan gissa att den här tomten ägdes av en förmögen person, kanske en riddare av folkungaätten, eftersom enbart en riddare kunde äga ett förgyllt betselhänge med en vapensköld. Läget alldeles in till domkyrkan var naturligtvis extra fint. Fortsätt nu mot korsningen där Gråbrödragatan börjar och stanna framför cykelparkeringen.